Mattias Claesson från Hässelby var favorit i SM-tävlingarnas allra sista gren, herrarnas 800 meter. Men han hade en inte ofarlig utmanare i Jonny Jaakko från Hammarby som har slagit Claesson den här säsongen och som också har slagit Claesson i ett SM tidigare. Långsamt på första varvet, och går det långsamt så kan positionen i täten som Jaakko har tagit vara ganska okej. Okay. Ja visst, han styr ju loppet från den positionen. Ja, och även om det inte går fort så svarar han på varje attack. Och den som är väldigt offensiv eller offensiv som ligger långt fram och vill mycket i loppet är Johan Svensson från Spårvägen. Ett långsamt första varv och Mattias Claesson sist. Det har vi ju sett många gånger. Men det börjar väl bli dags för Claesson att skaffa position om man ska ha med det här att göra. Och i början, slutet av kurvan, början av långsidan, så börjar han nu också avancera. Jonny Jaakko vrider lite på huvudet för att se om någon kommer, ökar farten lite grann. Och plötsligt så faller Claesson tillbaka igen. Och har nu en lång väg fram, därför med 200 meter kvar så sätter Jonny Jaakko högsta fart. Johan Svensson, Spårvägen, är tvåa. Albin Johansson, Hässelby, är trea. Och Claesson, någonstans ute i tredje spår, har alldeles för lång väg fram för att kunna ha någonting med det här att göra. Jonny Jaakko och Johan Svensson i en klass för sig. Jaakko håller ända in i mål. Silver till Johan Svensson och brons, överraskande, till Hässelbys Rickard Gunnarsson. Inte heller här några märkvärdiga tider, men som sagt, det är bara placeringarna som räknas i SM.